Tjena, vi bara ska ha en fest här. Välkomna ska ni där vara tillbaka till en ny video här på kanalen. Jag missar hälften av första perioden mot Luleå. Men det kom, två chanser fick jag på. Två chanser. Så jag kollade på hälften av matchen. Jag trodde den var 18, men det gjorde den. Så om ni får se de här chanserna nu, och så kommer jag snacka om det, hur det såg ut av det jag såg i första perioden. Så vi ses efter klippet. Här ett pass, två pass, tre pass, och sen trycker den på mål med två stycken Rögle-spelare som tar sig in. Hur den studsar i? Ja du, kändes inte så att det var jättefarligt. Se, oj. Tar den på knä på Engsund? Ja, den är på någonting. Den studsar ju ut skottet. Och antingen höger skyttback där Johannesson. Då går ner bakom mål. Men det fanns ju en tanke med det också såklart. Att Gällena skulle upp. Komma från höger till vänster och labba. Ladda det där jätteskottet han har. Ja, då är som sagt första perioden slut. Det var den nu också. Förklippet. Men vi leder då mot Luleå med 1-0. Av det jag såg så var det ganska okej. Luleå... lite slarvigt ändå. Luleå fick några bra läge. De försökte skjuta. De släckte in några puckar framför kassen som var riktigt farliga. Underskattar inte Luleå, men det verkar ha en förbannelse den här säsongen bara. Att det går bara inte för Luleå. Det är svårt att säga. Jag tycker kanske känns konstigt att vi leder efter den matchen mot HV, men vi ser vad vägen går. Annars så var det kanske inte så bra spel av oss ändå, tycker jag, oavsett om vi leder. Jag, som sagt, jag vet inte hur det börjar, men det jag såg så var det väldigt slarvigt. Framförallt från första linan som slarvade otroligt mycket och var en riktig jävla lång stund igen. Men annars, ja, det var inte, ja, Luleå... De slarvar lite anfallsspelet. De slarvar med skott och passning i anfallsspelet. Men annars, ja, var ganska roligt. Det hände ganska mycket saker, men kanske inte så mycket läge, men ändå hände saker. Men vi sätter igång med andra perioden av någonstans, och vi sätter igång med den. Vinner flera närkamper, vilket betydligt på slutet tycker jag. Det som är förvånande kanske, ska jag väl ha hört från Strid i det här fallet, att man pratar om passningsspelet. Jag gillar ju inte att man tar hem pucken och låter Rögle ta kommandot genom att väga in. Bam, fäller han lite grann. Och så då lite slarvig försvar och jättenära 2-0. Av Hollander. Här studsar pucken in. Jag vet inte ens om den passningen är bara far in i mitten. Men han har chansen. Lägger den dess utanför. Kommer dock öppningen kanske. Tambellini testar och det går bra. Wow! Vilket handledsskott. Adam Tambellini. Va? Den där projektilen du ribba i. Wow. Han skjuter oftast från höger sidan. Han har fått pucken lite in i banan. Nu kommer han på vänster sida. Spelar ju mitt i banan nu idag som center. Lite annorlunda. Fokus uppspel. Byter Luleå. Kommer lite sent med gubbarna. Hamnar på Mellis. Bra chip. Han är långt nere också på, han är alltså nere vid teckningspunkten Björn när han leddar iväg där skottet. Kolla vad skottet kommer där. Ja, han är nere alldeles för tidigt, Lassinantti, han har inget tålamod utan sätter sig väldigt, väldigt tidigt. Men det är klart att det är ett Det står 2-1 efter andra perioden efter att Rifalk gav bort Luleå ett mål. Dock tycker jag det är väldigt bra spel av Luleå där innan. Han kommer till läget, får den på mål, men återigen så skifflar bara Rifalk ut pucken och ger Luleå mål. Där, efter någon minut efter, kommer Tambellini på, pangar upp kryssen, rakt upp i krysset, bakom Lassinantti, och då är det 2-1. För övrigt tycker jag Luleå är det bättre laget, skapar mycket mer chanser, verkar vara säkra i passningsspelet och så. Väldigt bra i boxplay framför allt. Så vi ser hur vägen går nu i tredje. Kan vi ta 6 poäng? 6 poäng. 6 av 6 poäng i Luleå i år.
Det får vi se. Men vi sätter igång med andra. Vi sätter igång med tredje perioden. Och så ses vi där. Gästerna i vita tröjor leder med 2-1. Hemmalaget på jakt alltså har tre raka förluster mot Rögle. Hacken på mål. Ta tillbaka lös puck. Sätter den på mål en gång till. Skapar nästan 2-1 lägen. Här vinner man pucken. Sondell tvekar lite grann. Och sen får man pucken på sidan. Och här sätter man press på målvakten. Och sen en lös puck. Vad tar den vägen någonstans? Jo, Luleå tar tillbaka den lösa pucken. Och så kan man skapa ett hyggligt läge till. Och här strax innan då, där La Legia åkte igenom i trafik. Och serverade Bristedt. Ja, jättefint spel. Klarar av att skydda pucken också från hakningar och så vidare. Intressant duell nu. Som sagt, tre senaste matcherna. Luleås powerplay var 50% i god form. Inte visat det idag. Nej. Mot ett, hela tiden vara med på vad som händer. Här Klasen, fint spelat. Skottet i mål! Där är kvitteringen! Och pucken två gånger gör det mycket, mycket bra. Har en speed den här spelaren. Här tappar han pucken, kommer in. Där! In med klubban. Rejält irriterat i Rögle här. Se Mattias Sjögren förvaskad över något. Om det är att de tycker att Luleåbacken där tar undan målet med flit. Ja, då blir det som sagt förlängning igen. Tre matcher, alltså kan... Nästan... Ja. Istället... De får ta för matcherna om det hade blivit lika istället. Då hade vi inte tappat något poäng överhuvudtaget. Då hade vi bara fått ett poäng. Då har inte alla lag fått med. Men så är det, så det ska vara förlängning och straffar. Men annars, Luleå är bättre laget här också. Som de har varit hela matchen. Vi skapar ingenting, men... Ja, Rifag gör några bra räddningar, men ja... Annars sticker han väl inte ut. Som sagt, efter det målet han släppte in, men... vi sätter igång med... förlängningen, så vi ses där. Luleå mycket piggar ut just nu. Men som sagt, lite andra förutsättningar. Ja, tre spel. Och då spelar Lundqvist. Han kör. Återigen Tambellini som vinnare. Flyttar den ganska snabbt från höger till vänster och sen är hårt ner i gubbhörnet. Här, boff. Kan Simon Ryfors stänga det här? Om man gör mål så är Rögle vinnare för fjärde gången den här säsongen. När de möter Luleå så är fallet som sagt. Fyra raka segrar för dem och de sätter dessutom då stopp för sin... Matchen är slut och vi tar straffpoäng med oss. Fyra raka segrar i statistiken, men som jag ändå tycker Bylan säger, det blir liksom inte en seger. Det är annorlunda mot slutspel där det är kontinuerligt sådan. Det är 5-5 och då är det jämna och rättvisare. Här vann vi för att det blev straffa. Samma sak som Malmö. De vann ju garanterat för att det blev straffa. Jag tror inte Malmö hade vunnit. Jag tror inte. Eller de hade kunnat vinna vi också, men jag tror inte att Malmö eller vi hade vunnit i kontinuerlig sudden death i den här matchen. De matcherna. Men annars tycker jag som sagt förlängning. Luleå hade ett jätteläge som missade. Vi hade jätteläge. Det hände kanske inte så mycket. Ändå. Och straffarna var det ju Simon Ryfors på en och Tambellini på en. Vilket är skönt att få med sig två poäng ändå, men får se hur det går. Samtidigt så får vi se hur det blir första gången i Hockeyallsvenskan. Jag tror de har slutspel som SHL och den som går vidare vinner. Kommer bli kul, för jag tror faktiskt att Björklöven framför allt som vann nu. Också mot Timo, men också Karlskoga kommer ha chans, och jag tror inte Timo ligger, bara för de ligger typ solklar etta, kommer de liksom inte bara gå upp hur lätt som helst. Så det kommer bli intressant det här året faktiskt, om systemet det nya, det kommer bli riktigt intressant neråt också. Men tumme upp, gilla, kommentera, prenumerera så på notifikationen för att inte missa något. Så kommer vi höras ja, nästa video. Big Karlskoga kommer det faktiskt att bli. Det kommer att bli Big Karlskoga. Så får ni ha det som bra. Och hej då helt enkelt.